Välkommen tillbaka till Skyttebloggen. Behöver man ett Smith & Bender PM2 för att ut och jaga eller åka till banan och panga lite bara? Det kostar ju ungefär, det är typ 14 000 Biltema-kurvar. Discovery Optics, de tycker inte det. De skickade oss ett av deras MPVOs. Det är ett Medium Power Variable Optic. Och det är ganska likt som andra LPVOs. Du har zoomringen här, du har en 30 mm tub, du har 24 mm lins och riktigt ordentliga torn som man kan vrida och ställa in. Och den ligger på ungefär 440 Biltema-kurvar. Så det är ju en helt annan prisklass. Men frågan är det värt det? Det är 21,5 cm långt och det väger 470 gram utan några ringar eller flip-ups. Så den är förhållandevis kompakt. Den har även sådana här exponerade torn så att du kan lyfta och så vrida på. Varje klick är en 1/10 mil så att det är 1 cm på 100 meter. Väldigt enkelt när man ska målange och sådär. Vissa klagar på att de är så stora, men jag tycker det är rätt nice. Så även om du har stora otympliga vantar så kan man även ställa in den. Sen har det ju så att du kan ställa in siktet för den bössan du skjuter. Kan du ta av den här och sätta den på 0 så att när den är ställd på till exempel 100 meter för den här så står den på 0, 0. Och så kan man ändra då beroende på vind och avstånd. Parallaxen som går upp faktiskt från 5 yards upp till oändligheten med tydliga avläsningar upp till ungefär 100 yards. Sen blir det lite tajtare emellan. Ganska svårt att se ibland, men det går. Zoomringen, den är väldigt stor, lätt att greppa. Men jag kan tycka att den är lite trög, i alla fall när siktet är helt nytt. Det kanske blir bättre sen, vad vet jag. Men det hade mått bra med en throw lever. Men det är liksom inga konstigheter, det går att fixa. Men så här så är det lite trögt. Men Robin bakom kameran här, han tyckte det var rätt bra ändå. Det kommer inte med några fästen, men det finns ju oändliga mängder fästen på marknaden. Det är inte jättesvårt att hitta. Vi fick med Discovery Optics Cantilever och sen några vanliga ringar som vi kommer att testa på ett annat gevär. Siktet är First Focal Plane, så att när du zoomar in, då zoomar du även in i själva hårkorset. Så att alla dina holds du hör på avstånd så där, det kan du hålla även, det spelar ingen roll vilken inzoomning du har på. I Second Focal Plane, då ser ju hårkorset likadant ut hur du än zoomar. Så det är lite kul att det är First Focal Plane. De brukar vara lite dyrare de sikten, för det är lite mer avancerad optik. Men det här är riktigt bra. Glaskvaliteten, den är förvånansvärt bra för priset. Jag har testat andra sikten för ungefär samma pris. Och det har varit lite grumligt, tar inte upp färgerna lika bra. Får inte in så mycket ljus. Men den här är faktiskt förvånansvärt klart sikte. Visst, vid högre inzoomningar då kan kanterna längst ut kan vara lite blurriga. Det som är viktigt i mitten i siktet, det är knivskarpt även på längre avstånd. Eyeboxen på minsta inställningen på 2 gånger förstoring, den tycker jag är helt okej. Absolut inga konstigheter. Uppe på 12an så är den är tight, absolut. I alla fall för någon som inte har testat en ACOG TA01. Men har man ett ordentligt kindstöd, då tycker jag att det är väldigt, väldigt lätt att få in eyeboxen ändå. Så jag tycker inte det är så farligt som många säger på nätet. Jag kan tycka att en bra sweet spot för högre förstoringar, det är ungefär 9-10 gånger förstoring. Där är eyeboxen helt okej. Även om man inte har ett schysst kindstöd. Belysningen i siktet, den ser ganska snyggt ut. Det är de första 4 milsen i korset. Och det är inte jättestarkt egentligen, så det syns inte jättebra speciellt hitta en sån här otroligt solig dag som den här. Så det är väl lite mer gryning, skymning. Vi har en del olika kalibrar vi kommer testa det här siktet med. Till exempel en R15 i 223 kommer vi börja med. Lite snällt. En 223 med ljuddämpare, så den kommer vara väldigt snäll. Sen har vi lite andra roliga grejer också.
Så nu har vi testat lite med 223, 762-39 som kickar lite mer. Men vi skulle behöva någonting som kickar lite mer, som har lite mer rekyl, så man kan verkligen testa siktet. Det här är en Saco PRG M10 kamrad i 338 Lapua Magnum. Nu är den här lånad och vi frågade specifikt om vi kunde ta bort mynningsbromsen och ljuddämparen så att det kunde ha så våldsam rekyl som möjligt. Vi kör några skott genom den här så får vi se om siktet håller zero. Jag är imponerad över siktet. Nu har vi skjutit med lite olika kalibrar så vi kan känna, eller den får känna lite rekyl så se om den klarar G-krafterna helt enkelt. Sen har vi även bollat lite, snurrat lite, kastat runt den lite, se lite om den klarar. Så vi har då provskjutit M4 igen, men vi vill se ungefär så att gruppen är på ungefär samma ställe där man siktar i alla fall. Om man ser här på grupperna så det sitter ju verkligen helt rätt. Det är verkligen inga konstigheter alls. Jag är faktiskt nästan lite imponerad. Och då är ju också frågan, är den värd pengarna? Jag är ändå imponerad över hur den funkar. Jag tycker att kontrollerna är väldigt, väldigt trevliga. Just att den här kanske är lite trög, fine. Det går ju att fixa med throw lever, inga konstigheter alls. Nu hade vi bara möjlighet att skjuta 300 meter och där funkar den utmärkt. Jag tycker även att ljusinsläppet faktiskt är jättebra. Även när solen börjar gå ner nu och det är lite mörkare. Det är absolut inte som en värsting, nej. Men jag tycker det duger gott och väl för det jag gör. Förutom om det är väldigt mörkt. Då kanske man ska titta på någonting som har lite större lins. Och sen nu när det även har varit, faktiskt nu på morgonen så var det jättekallt. Men då har det blivit varmare. Och även när jag har varit ute innan så har jag inte märkt att det immar på något sätt. Även vattentätt. Och livstidsgaranti säger de. Vilket också är väldigt positivt. Behöver man en GT3 RS för att köra på riktigt kurviga småvägar? Nej, jag vill ju påstå att en Suzuki Swift Sport är precis lika rolig. Jag är imponerad av siktet för det den är gjord för, det är jag verkligen. Och jag kan verkligen rekommendera den. I alla fall med det lilla vi har provat. Jag vill också säga det att vi har ju inte hunnit skjuta tusentals skott med den ännu. Vi fick ju det här siktet av Discovery Optics, så vi kommer att använda det väldigt, väldigt mycket mer under våra filmer här nu. Och sen även Robin som ska börja jaga då, han kommer ha det på sin jaktbössa, så kommer han också få se lite hur det funkar och hur det sitter ihop i längden. Och med det så vill jag ge ett jättestort tack till Discovery Optics som skickar det här siktet. Stort tack till er som tittar. Ett stort tack till ni följare som träffade oss på banan här, som gav lite tips, står bakom här. Och till nästa gång, glöm inte att doktorn alltid ordinerar mer bly. Och så sökt hemvärnet!